Tjena på er alla storfiskare! Nu är jag tillbaka här och idag står jag mitt ute i en vass. Vad gör jag här? Jo, vi ska fiska höstabborre. Men innan vi drar igång så vill jag att ni lämnar en like om ni gillar de här videorna när ni får följa med mig och fiska. Och glöm inte prenumerera på vår YouTube-kanal så rullar vi! Så det är första gången som jag visar det här nu. Och det är en dropshot jig som ser ut så här. Där! Nej, jag vet att det ligger en stock här. Jag bara stånkar. Vilken borre! Hösten börjar krypa sig på, vattentempen den sjunker, det blir blåsigt ute som det är idag, det kanske är kallt. Men vad händer också när hösten kommer, kanske många undrar då? Jo, det är faktiskt så att fisket, det blir generellt mycket bättre och abborrarna de klumpar ihop sig i stora stim. Så att om du väl hittar abborrarna, då kan du få sjukt mycket abborre och stora abborre. Under sommaren är fisken väldigt utspridd. Det är svårt att få riktigt bra fiske. Så det ni inte borde göra nu, gott folk, det är att ni slutar fiska för att sommaren är över. Utan det är nu det riktigt bra fisket kan börja. Så idag ska jag lära er lite grann om hur man fiskar höstabborre i en sån här å som vi har här. Jag är faktiskt framme på första platsen för dagen här och här har jag mina grejer. Jag har bara med mig ett spö idag för jag ska köra mestadels en metod jag har tänkt. Vilken metod får ni se strax när jag ska rigga upp. Det blåser väldigt mycket så att jag gick ner här för den här lilla slänten och filmar här nere istället. För att det brusar inte så mycket i micken då så att ni hör vad jag säger. Så vi tar och riggar upp och börjar fiska. Så då har jag förberett lite och riggat upp en dropshot-rigg på det här spöet. Och det är det jag tänkt att börja med idag för att dropshot, det är väldigt bra när fisken har klumpat ihop sig som nu på hösten. Så när man väl hittar dem då står de väldigt koncentrerat och då vet man vart man vill fiska. För med dropshot kan man helt enkelt ligga nästan helt stilla och fiska i och med att du har tyngden här nere. Och en dropshot-rigg ser ut så här. Man har en flockabontafs, ett lekande. Så har man knutit en sån här krok rakt ut på linan. Och sen en tafs under kroken på kanske 40 cm och där har du blyvikten. Och det resulterar i, när den ligger på bottenvikten så kan du ligga helt stilla och fiska med jiggen utan att vikten flyttar på sig. Och jiggen gör en bra livlig rörelse som kan vara riktigt grym på höstborrar. Vi har faktiskt fiskat i den här ån rätt mycket förut så jag vet ungefär vad som brukar funka. Och det här är ett bete vi har haft riktigt bra fiske på. Det var en monkey fry i kiwifärg. Så att den här vet jag funkar. Men jag har tagit fram tillsammans med Sara lite nya färger här. Och den här färgen den heter Junebug. Och är lite lilaaktig med glitter i som jag tror kommer funka sjukt bra här. Så det här ska verkligen bli spännande att testa. Så den här kommer jag börja med. Det är ett säkert kort, jag vet att den alltid funkar. Sen ska vi gå över på de lite mer spännande grejerna, men det kommer vi till senare. Så gör man bara så att man trär igenom kroken längst framme på jiggen. I huvudet så hänger den löst här och kan locka till sig borrarna. Går vi ut här i vassen. Det är lite svårt att fiska på de här ställena nu för vassen har växt upp mycket under sommaren. Så den ser inte ut på våren här till exempel. Då tar vi första kastet för dagen. Rakt under trädet här kommer jag. Det brukar funka riktigt bra att fiska under träden i den här ån för att det trillar ner mycket mat. Så att de brukar gilla stå under träden. Så om man kan lyckas kasta snedda under träden så, då är det stor chans att man hittar abborren. Och det som är så himla bra med den här dropshot-riggen nu då, det är att jag kan slänga ut under trädet. Sen kan jag bara ligga stilla så här och fiska med jiggen ända till det hugger. För jag vill ju fiska under trädet. Då kan jag bara ligga så här och fiska på och se om det hugger. Och idag när jag är ute längs den här ån så gillar jag inte att ha med mig så mycket utrustning för det är så jobbigt att släpa på. Så jag tog bara med ett spö idag och det är mitt Molix Firiuetto Estenspö som det heter. Och det är perfekt för dropshot-fiske för att det är 8 fot långt, 50-14 gram. Det har väldigt känslig topp så man känner vartenda litet pill av abborre. Ett grymt bra spö till dropshot. Så det var självklart val av vilket av mina abborrespö jag skulle ta med. Där satt den! Första fisken! Första borren idag. Det tog 2-3 kast gjorde det. Så himla kul på nya Junebug-färgen. Jag vet sedan tidigare att lila beten har funkat riktigt bra här. Så att när jag tog fram den här färgen, då tänkte jag mycket på det här vattnet faktiskt. Så det är extra kul att liksom få prova den här nu. Och efter 3 kast få en sån här fin abborre på runt halvkilot ändå. Det är en riktigt bra första fisk. Vi släpper i den fina borren. Och ser om det finns fler. För att när du väl har hittat en abborre så här på hösten så har du garanterat hittat fler borrar. Nej! Vilket hugg! Det bara smackade till.
Halloj. Varför det? Nej. Har du det? Vad fan, jag har precis börjat fiska. Ja, får jag komma då. Ja, en bra bit. Yes. Nej. Jag kan passa på att säga det. Det är nämligen så att jag och Tobbe och Freddy, vi har varit och metat brax nu. Och nu ringer Tobbe mig och säger att han har fått en riktigt stor sutare som han vill ha film på. Så nu måste jag plocka upp här och springa till Tobbe med kameran så vi kan filma den. Sen får jag springa tillbaka hit och fortsätta mitt abborrefiske. Jag ska bara ta en abborre först, tänkte jag. Den här är fin! Det här är en bra borre! Jag får nog ringa Tobbe och säga att han får komma hit istället och hova. Vad är det för något? Det är en bra fisk! Jag har ingen hov med mig. Det här är ju en fin abborre. Kom igen, jag står ju mitt i vassen. Ja! Alltså vad kul det här är! Kolla på den här abborren alltså. Jag kan säga er att den här är inte långt under 1 kilo. 8-9 hektar skulle jag säga. Riktigt roliga fiskar. Och ta så här i en liten å när man liksom bara kastar ut några meter. Du har direkt kontakt med betet och så bara smäller det. Det här är nog strax över 40 centimeter. Det är en kanonabborre alltså. Och börja dagen med. Men nu måste jag springa till Tobbe för han har en stor sutare. Så hörs vi. Ska jag bara ta mig upp den här slänten också. Och ja, ni grabbar! Hej! Har ni stora sutare? Nu är det en fin jäkel här alltså. Ni får inte glömma att titta på denna filmen som vi spelar in nu medan Edvin filmar abborre. Länk finns här uppe. Men ni ska se denna sutan alltså. Den är skaplig. Ja, nu var det färdigfilmat här. Nu drar jag och tar stora abborre. Hej då! Nu är jag tillbaka vid min abborrehåla här. Jag ska snart gå ner för slänten. Men jag måste bara säga det att nu hade jag ju väldigt flyt här. För jag fick ju fisk på första stället. Och det är för att jag känner den här ån. Jag har fiskat här mycket. Jag vet vad fisken brukar ställa sig på höstarna. Så det här var ju liksom ett säkert kort. Och det visar ju sig funka på en gång. Men jag vill bara säga det. Ifall ni provar fiska höstabborre i sådana här små åar. Så om ni inte får fisk på några ställen, ge inte upp och åk hem. Utan fortsätt. När ni väl hittar fisken då kan ni ha riktigt bra fiske och hitta ett stort stim. Så ni bara drar den på löpande band. Så nu kan jag fortsätta min fisketur ostört här förmodligen om de inte drar fler stora fiskar där borta. Det gäller verkligen att försöka hålla spänd lina hela tiden så man känner huggen. För att om du inte håller spänd lina, om du har lite slaklina, då känner du inte när abborren hugger. Utan försök att hålla sträckt så mycket du kan. Så brukar hugget kännas ända in i ryggmärgen. Då är det extra kul. Oj, där var en. Ska vi se om jag kan pricka i den lilla luckan där in i trädet om ni ser. Det är lite lurigt så när det blåser speciellt och pricka där men... Mitt i prick. Direkt högg det! I droppe! På dropshot liksom. Där! De står där under trädet och det här är en stor. Det här är en stor. Ni ser vad den kämpar. Nej. Jag vet att det ligger en stock här. Kom igen! Jag måste pumpa över den, men den är så stor så jag vågar inte pressa så hårt. Den är stor! Det här är stora på det! Shit! In med han! Nej, släpp inte! Jag sitter jättelös. Kolla den här! Han tog gicket till och med! Vilken borre! Sjukt! Och den bara stod i den där lilla fickan under trädet där. Jag bara lirkade under den. Bara stod så här. BAM! Här har vi borren. Det är lite svårt att filma själv här. Men ni ser ju vilken klump alltså. Det är ingen liten abborre. Den här väger och är lång alltså. Jag skulle tippa på 1,3 kilo. Men jag känner att jag vill hellre släppa in och fortsätta fiska än att väga den. För det är inget personbästa så att det känns inte så viktigt för mig. Vi kör i den här och fortsätter. Vilken borre. Jag stack hem. Kul! Jag sa ju att Monkey Fry i Junebug skulle vara ett sjukt säkert kort och som skulle funka. Och det funkade ju också. Så nu har jag liksom känt av fiskeplatsen. Fisken är här, jag har känt på det. Så nu ska ni få se något riktigt coolt. Och ni kanske minns ett bete som jag har visat i flera filmer som heter Monkey Brute. Som vi snart kommer lansera på marknaden. Och det är faktiskt så att det är inte det enda betet som jag har utvecklat under den här vintern. Utan det är ett dropshot-bete med.
som ingen har sett tidigare faktiskt. Så det är första gången som jag visar det här nu. Och det är en dropshot jig som ser ut så här. En liten speciell design som jag har filat på under en längre tid faktiskt. Så jag är riktigt nöjd med den här. Det här är bara provexemplar som jag själv har gjutit hemma för att testa. Så det är ingen superfin finish på dem än. Men ni ser i alla fall hur den kommer se ut. Och den har som en skålad liten, inte paddel utan, en skålad platt paddel skulle jag säga att den har. Och sen har den som lite ribber här. Så den ska få lite extra rörlighet i vattnet. Kunna röra sig sjukt fint på dropshot. Då har jag spettat den genom huvudet. Den kan röra sig fritt här med sin smala, slimmade profil. Det här ska bli riktigt kul att se vad det här kan leverera. För den här är jag riktigt nöjd med. Det ser grymt het ut i vattnet. Den rör sig väldigt rörligt och fint. Under trädet. Tjena. Nej, ni skämtar ni. Va? Men Tobbe, låt mig vara i fred någon gång med abborrefisket. Varför högg inte de när jag var med innan för? Det är gris här ju. Ja. Jaha, då måste jag springa till Tobbe och Fred igen för de har fått stora braxar. Det är så fort jag gick iväg så började de få massa stort här. Det är skit också. Nu får ni lägga av. Är det dubbelgris? Ja. De är fan fina alltså. Det är 2 stora. Ja! Så, om jag ska komma en gång till, då får det vara en stor fisk du. Då kommer det vara en 5 kilos brax. Ja. Framme vid grisstället igen. Så nu är det bara att låta Monkey-viben, som den heter, jobba igen och ta en borre. Där! Ja! På nya betet! På nya dropshot-betet! Åh, vad kul! Ja. Jag har faktiskt provfiskat det här betet lite under våren i min hemlighet. Och då fick jag några fina abborrar på det. Så jag vet att det funkar. Men det här är första gången på höstborrarna. Inte lika stor som den förra. Men alla kan ju inte vara stora. För då hade det inte varit roligt att få dem stora. Tillbaka med dig. Och fortsätta ta gris. En riktigt häftig grej med den här nya Monkey-viben som jag bara måste visa er. När man drar jiggen framåt så liksom paddlar stjärten eller spinner den. Och det är väldigt ovanligt på dropshot-jiggar för att vanligtvis åker de fram som en stel pinne liksom. Det är inte så hett. Den här lilla skålade paddeln eller stjärten spinner ju. Så den ger mycket mer ljudvågor under vattnet och lockar till sig mer fisk helt enkelt. Det verkar som att stimmet stack iväg så jag går bara upp här, går runt det här trädet så jag kommer typ 20-30 meter ner i ån och provar där istället. För det är ett till bra ställe som brukar leverera. Ska vi se, här kan det vara lite knepigt att landa fisken. Det är en liten slänt liksom och lite allmänt jobbigt att stå. Men det får man ta i den här ån när det är så grymt fiske. Där. Kasta rakt över till andra kanten brukar vara ett hett tips. Kan man bara ligga där och fiska en stund. Ja, där händer något direkt. Bottena. Så galet mycket stockar och grenar och stenar i den här ån. Men det får man ta, för fisk finns det. Och nu tyvärr så gick det av. Och knyta en ny dropshot-rigg. Nu är jag tillbaka vid väskan och ska knyta en ny dropshot-rigg. Och det är faktiskt så att det är ganska simpelt att knyta de här dropshot-riggarna själv. Jag kommer inte visa nu hur man gör utförligt, men om ni skulle vilja ha en video på hur man lär sig knyta en sån här dropshot-rigg på egen hand så kan ju ni lämna en kommentar om det. Skriv där att jag vill se en sån video så ska vi nog fixa det till er. Ska vi se, då ska jag leta upp. Jag har sån här tungsten dropshot-sänken som är väldigt lättvikt på och som är väldigt kompakta och jättetunga i och med att det är tungsten. Såna gillar jag mest att använda för att man får bäst kontakt då. Man slipper liksom ett stort klumpigt bly och ja, jag tycker helt enkelt att smidigare och bättre med tungsten. Sänket på, kroken är här. Bara sätta på ett nytt bete så kör vi igen.
Kör på en likadan monkey vibe. Alltså, den var så himla rolig att fiska med. Och den levererade ju på en gång, så att jag kör på en sån. Det är faktiskt lite extra kul att få fisk på ett bete man själv har utvecklat. Då känner man liksom att det man har gjort fungerar. Jag är tillbaka på det här stället jag satte på en gång här, så nu ska jag inte kasta riktigt på samma ställe, för där ligger väl någon stock eller gren. Nu är det ett träd som hänger ut i vån på den sidan också där. Det är som en stor gren. Jag vill kasta under grenen. Där precis. Nu måste jag prova det. Ja. Inte riktigt under grenen, men ändå under trädet. Där! Nice hugg! Nice hugg! Det här är en stor fisk. Igen. Han bara står. Han bara stånkar. Under trädet är det de står borrarna. Det är en fin abborre. Kan vara kilosabborre. Nu ska vi bara lyckas landa den här i det här stupet som vi är i här. Nej. Jag kommer åka i ån. Jag vet inte hur djupt det är. Jag tror inte jag kan stå ner med stövlar alltså. Jag vill inte tappa den här stora abborren. Där! Det är verkligen inte lätt att fiska här och landa fiskarna. Men nu fick jag en massa taggbuskar i handen också. Men kolla på abborren. Vilken abborre. Jag bara tar ju de här stora. Den här är närmare kilot. 900 gram kanske till 1 kilo. Small på monkey-viben. Det är så himla kul. Tidigt höstfiske på dropshot. Oj, oj, oj. Vilken firre. Tyvärr blir det ingen jättesnygg release här, för jag kommer inte ner till vattnet. Så vi gör så här. Han får gå här. Hej då. Han hittar ut själv. Och ett litet tips jag kan ge er som vill ut och dra höstborrarna, det är att köra jiggar, framförallt jiggar. Och sen att välja en jigg med en mörk färg. Alltså mörka färger, kanske brun, lila som jag körde med innan, svarta, mörka jiggar. Det brukar vara riktigt bra på hösten av någon anledning. Under trädet igen då. Ja, det var ett bra kast. Nu smäller. Nej, nu kommer snok igen. Det ska alltid vara ormar när jag fiskar. Kolla där! Jag vet inte om ni kan se den. Men i mitten av ån här så är det en snok som kommer rakt emot mig. Iväg med dig! Men nu kommer han. Nej, jag måste gå. Nu har jag skrämt iväg den där snoken. Han höll på att krypa upp vid mig här. Då hade jag nog kanske ett hugg samtidigt. Bra fisk! Stor borre alltså, bara total slaktade monkey-viben. Grymt kul att kasta ett rätt långt kast rakt över till andra kanten. Pang! Small den. Ibland är det lätt att fiska abborre om man vet vad man ska fiska och vet hur man ska ta dem. Så, av med den. Och i med den! Där gick slutsignalen för det här abborrepasset. Och jag hoppas verkligen att jag har kunnat inspirera några utav er till att prova det här roliga dropshot-fisket som jag har gjort idag. Och om jag har gjort det och ni är sugna på att skaffa en egen dropshot-utrustning så här, till exempel som det här spöet jag har, så kan ni klicka in på vår hemsida kanalgratis.se och köpa er utrustning till ert dropshot-fiske där. Så jag hoppas ni gillar den här filmen. Vill ni ha fler videos med mig? Lämna en like så vet jag det. Ha det bra alla storfiskare. Tja!